Du sabbar ju bara för att sabba, inte för att ens vinna liksom. Nej, exakt. Men hur? Jag har inte sett här nu. 6 år senare. Hej och välkomna ska ni vara till Sprillans nya video här på min kanal. Och välkomna gott folk. Hej på det skuffingar. Hej. Det var länge sedan. Ja. Kanske ni undrar rövat, varför. Hur länge har du övat med YouTube? Det är skamligt. Jag är helt säker på att jag tryckte på inspelningsknappen då, vilket får mig att undra. Det är inte första gången du gör det heller. Vilket får mig att undra. Nej, men det är fan inte ofta. Men vilket får mig att undra hur förra filen blev. Min snabba fråga är: vilken knapp är det för att spela in? Ja, den kan jag inte trycka på i onödan. Det är namntab längst upp. Namntab minus längst upp till höger. Jag tycker längst, de borde nästan släppa någon sån här kontrollpanel som man kan trycka med LED-skärmar. Ja, och så som blinkar när man spelar in något sånt där så man vet att det händer. Jag har ju en sån inkopplad och jag kan trycka. Den är din inkopplad? Ja, jag köpte den för 3 år sedan och inte kopplat in den. Och jag till och med har inspelningsknappen på den. Men det är lättare att inte använda den. Fan vad dåligt. Jag så trodde jag spelade in. Jag gjorde världens bästa fint här precis. Skitsaksamma, vill du ha mer GTA på kanalen? Glöm inte att lämna en fet tumme upp. En liten kommentar och tryck på ringklockan. Gott om folk om det. Den har jag aldrig sagt förut, men jag menar det. Tryck på den bara, tryck. Bling. Man måste göra det. Det handlar om att annars gör inte folk det. Man måste säga till dem. Gör ja, det här. Annars får man inga notiser. Ha kul, skratta nu. Aha! Och så kommer de in och så undrar, varför har du inte släppt en video på länge? Jag har släppt varje dag. Det är för att du inte har tryckt på ringklockan, vi ser dem inte. Borsada. Åh, man ska köra vänster där. Förra gången så körde man höger. Wow. Fan, nej, jag har gjort massa roliga, bra grejer här idag. Du gjorde en bra sak. Nej, jag gjorde en ascool sak. Du kan få köpa det jag har hunnit spå in. Ditt material. Ja. Här, där det är bromsspår där. Jag gjorde en sak på figgen förut. Det var då en sån? En grej på figgen. En grej? Nu. Nej. Det kommer slippen. Nej. Har du tänkt lite, Whippet, att folk har börjat tala lite som de är i matkoma? Ja, det har de börjat göra. Ja. Vadå? Du har börjat prata din som... melodi. Ja. Min melodi. Du har börjat prata som dem i matkomma. På vilket sätt då? När du pratar annorlunda. Deras melodi. Ja. Alingsås eller vad det kan vara. Men att du har ändrat med dialekt. Ja. Det är dumma jävlar. Dialekt fan, och hur du pratar. Nej. Jo, exakt. Hur du pratar. Jo. Jag har tänkt på det hela dagen idag. Hela dagen? Sättet hur du pratar. Speciellt det ser man ju framförallt dock i videorna. Ja. Ja. För de pratar ju på ett speciellt sätt när de pratar. Ja, men alltså, de har ju en viss melodi när de pratar. Och man umgås, va? Ja, det är absolut. Kolla på figgen. Han kan prata med en norrlänning i 2 minuter och helt plötsligt så pratar han norrländska. Ja. Jo. Eller dalmas. Dalmas är oftast värre faktiskt. Ja. Fan jo. Också att jag tabbar mig. Jag missade en checkpoint där. Åh nej, vad tråkigt. Ja, men det är sant du har gjort. Ja, lite grann. Inget ont om det, men man lägger märke till det bara ibland. Du bara förändras som person i grunden. Du är en helt annan människa nu, Polski. Ja. Är du ens en gamer fortfarande, ha? Nej, jag är inte sugen på att spela. Oh, ja. Vad är det som händer? Du vill bara äta mat nu. Var lite exalterad nu då när vi drar igång inspela. Skrik eller någonting. Ja. Hej, hej. Ja, herrjävlar. Så känns det som nu ska vi krocka med Chris Whippet och så. Jag hoppas att det blir roligt. Vad är det som kommer från himlen? Det är bilar, va? Vad rädd det blev. Jag blev seriöst rädd. Det var läskigt. Det var boys. Vad fan läskigt. Jag har aldrig sett att någonting har kommit nerflygande från himlen förut. Eller? Woohoo! Figge! Figge! Tänk om du hade missat där. Ja. I did not. Så man behöver alltså inte köra. Figgen. Nu kommer jag igen! Holy shit, Lord! Figgen! Du är så jävla... Jag missar den checkpointen nu! Det regnar bilar. Jag missar den checkpointen nu!
Det regnade bilar. Du gjorde det också, ja. Du är fan med den sämsta fucking GTA-spelaren jag varit med om. Du sabbar ju bara för att sabba, inte för att ens vinna liksom. Nej, exakt. Men hur? Jag har inte sett det här nu. 6 år senare. Du går inte in för att vinna. jag säger det i och för sig varje gång, så jag vet att du gör det, men jag blir ju lika jävla arg varje gång. Ja, och det hur kan du bara köra ut utan att ens försöka klara dig? Ja, jo, jag försöker ju klara mig så lite. Så fan heller. Det är för att lägga pengarna på mig, vet du. Ja. Som sagt, de sparar ihop min bil. Hur kan du inte ha din bil än? Ja, 2,5 nu. Jag tror vilken bil är du ute efter ens? Men gör... Det där som ni har. Men gör... Men, ja. Ja. Men kör en sån heist så har du de pengarna. Sharkard. Ja, eller Sharkard. Det är bara sälja lite Serrano som du har. Få in den där... Få in den där Sharkard-pengarna. Holy shit, Lord. Ja, nu gick de jävligt snabbt de här varven när man inte har någon... Affeltruck i baken. Affeltruck. Ja, helvete vad långt fram Polska ligger nu, Viga. Ja, jag skyller bara på dig. Det, ska jag säga en sak också? Jag råkade faktiskt betta på Whippet här. Ja, du är så dålig på så många sätt just nu. Det är flera sätt. Det var ett. På så många sätt. Åh, nej. Ja, det här var kort att köra typ 20 pers på den här banan faktiskt. Jävlar vilket liv det har varit. Har du bettat på Polski nu eller? Nej, jag bettat på mig själv. Har du bettat på mig själv? Gott folk, Polski fick springa. Förhinder. Förhinder, ja. Ja, nej, ska jag helt ärligt tala att hans dator kraschade. Ja, eller jag tror det bara var GTA som kraschade faktiskt. Så att han är inte med. Nej, men någon annan gång kanske. Ja, förhoppningsvis. Det är kul när Polski är med. Det är också kul när Sallis är med, Sallis! Men Sallis är inte med idag, för jag tror att han försov sig. Det tror jag också. Just nu är han satt 2 timmar. Ja, det är ju sjukt ändå. Det är fan 2 timmar senare. Jag var jättenervös över att jag skulle försov. Ja, du är fan var... Vaknade du 5 timmar innan, vi skulle dra igång nu. Det händer aldrig annars. Nej, jag kanske ska säga så fler gånger till dig. Att nu kör vi klockan 11. Och jag kan säga så här. Vi har ju inte spelat in på en helg på, jag vet inte. Det måste vara flera år sedan du och jag spelade in på en helg senast. Ja, det var när vi startade, tror jag. På Figwip, med Figwip, ja. Ja. Då spelade vi in på helger. Det är någon gång då, vet jag. Men nu... Måndagar framförallt, ja. För det var den enda dagen du hade ledigt. Ja, just det, ja. Ja, det var det sjukaste. Ledigt en dag i veckan. Hallå. Jobbade alldeles för många timmar om dygnet. Oh! Det var inte meningen faktiskt. Det är okej. I'm not mad. Ah, det är okej. Kör du bara, kör du. Kör för att vinna nu. Jag tycker om det när du kör för att vinna, inte för att sabba. Nej. Vänta du bara, jag ska visa att sabba. Spela på en lördag, det är... Tänk att jobba på en lördag. Ja, oh, nej. Jag brukar göra det dock. Ja, du brukar göra det för du... Ja, du är som streamar du är. Ju på twitch.tv som jag sökt figgen. Klipp det! Ja, det är sant. Jag har faktiskt funderat på att börja streama på YouTube igen. Ja, det tycker jag du gör rätt i. För det har hänt mycket där på sista tiden. Det där var en konstig krock. Ja, jag tänkte ju inte riktigt att det skulle gå som det gick då. Nej, det förstår jag. Men det var det som var så konstigt att jag överlevde den. Jätteweird. Nej, men YouTube har ju blivit lite mer... Jag har inte streamat på flera veckor / månader här nu, men... När fan var det vi streamade sist? Var det i november, eller? Ja, det var väl slutet på november när vi körde Devil in Me. Ja, det var det, ja. Slutet på november var det. Jesus Christ. Ah, nej, så det var just det, var så det blev när Polska slutade. Ja. No more time. Kom igen, målet är framme. Då jävlar vet du. Nej, Figgen! Ja, Figgen! Nej, ja, men nej fuck off! Åh, oh, jävlar i havet, vad hände där? Vad hände där? Åh.
Jag fick starta om också precis innan mål. Det var den sämsta waypointen här någonsin, tror jag. Hur ska detta gå? Mannen, hur ska vi kunna komma över här? Ja, det vet inte jag. Figgen, varför restartade jag när jag inte behövde restarta? Jag vet inte. Fan, vad dumt. Jag behövde ju inte restarta där. Kom du upp, eller? Nej, jag åker på sidan här och hoppas på det bästa. Åh, herrejävlar. Ja, det där är en bra tanke faktiskt. Men, får du tillräckligt med speed för att åka runt det där då? Pappi, jag vet inte. Kalla mig inte pappi, okej? Okay? Inte så alla hör. Var den här då? Så jag tror att jag eventuellt kan... Tror jag kan göra en loop här? Loopy loop. Den är för Lopez. Jag fick checkpointen! Snyggt. Jag fick checkpointen! Du är så jävla ute. Ja, det är. Åh, jävla, här är målet, Figgen. Ja, tack. Varsågod, du kommer förlora, men det är okej. Okay. Jävla udda race. Fan, den här förlorar jag med glädje. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall vi ser mer GTA race här på kanalen. Glöm inte att kommentera, prenumerera, kika in grabbarnas kanal och länkar i beskrivningen. Så ses vi i Sonika imorgon i något helt annat. Ja. Ha det bra! Ha det gott! Hej då!